Idag är fundamentalist lite av ett skällsord, åtminstone om man pratar om religion. En kristen fundamentalist avser att leva så som man anser att Bibeln lär. En muslimsk fundamentalist avser att leva så som man anser att Koranen lär. Naturligtvis inte fullt ut. Inte många kristna fundamentalister vill verkligen att arbete på sabbaten ska vara förenat med dödsstraff. Det förekommer naturligtvis människor som vill det, men inte alla. När man pratar om fundamentalistisk utövning så handlar det mer ofta om att man uttrycker missaktning om någon som tar sin religion på lite för stort allvar. Kanske för att man tycker olika i en fråga och den ena råkar ha Gud på sin sida. Men ingen bryr sig om allt, bara det som är viktigt för en själv. Det kan mycket väl finnas någon som vill leva som Bibeln lär, som till exempel äter räkor, trots att det är strängt förbjudet. Det är bara att konstruera någon slags förklaring till varför det här inte gäller längre, eller varför det inte gäller en själv. Därför skulle jag vilja avfärda kritiken mot påståendet att Barack Obama är muslimsk fundamentalist som tar spjärn i att han dricker öl. Det är som bekant inte tillåtet för en muslim att dricka alkohol. Om Barack Obama är muslim eller ej kokar ner till vad han tror på. Och om han är fundamentalist eller ej kokar ner till vilka värderingar han har och var dessa härleds ifrån. Det är inte helt orimligt att vi har att göra med en ateist här. Svenska värderingar har blivit ett modeord i den pågående samhällsdebatten. Kanske är det vänstern som har brutit isen och gjort ordet acceptabelt. Om svenska värderingar härleds från vad som reflekteras av lag och ordning stannar samhällsutvecklingen av. Rosa Parks skulle inte ha trotsat rasdiskrimineringen om lag och ordning vore de bästa värderingarna. Om svenska värderingar härleds från vad svenskar har för värderingar måste man fråga sig vem som är svensk. Den som var här före den senaste vågen av invandrare. Den som har ljus hy. Den som har värderingar som man personligen gillar. Värderingar som vi identifierar som typiskt svenska, och i så fall vilka är det? Socialdemokratiska sekularister. För mig är inte nation speciellt viktigt, så jag föreslår att vi pratar om humanistiska värderingar istället för svenska värderingar. Dessa är inte bara sympatiska utan globala, tydligt definierade, med utrymme för diskussion och kritik. För en humanist är inga värderingar heliga, och religion är bara religion. Något av en osympatisk hobby snarare än någonting man ska respektera.